Där nummer 3 Dats Kabal och nummer 8 Tobias Del Ronco. 100 meter kvar till start. Där är Wilhelmslättfältet, de är iväg i V5-ans fjärde avdelning i V4-inledningen. Nummer 1 Everton startar bra och håller ledningen från innerspår. Galopp 5 Ken Lane. 1 Everton till ledningen, där är utvändigt nummer 6 Joe Martini. I rygg på ledaren följer 4 Pacific VF, galopp längre ner 10 Filur Sisu. I andra utvändigt nummer 7 Jippy Chick, som tredje på innerspår har vi 9 Up to the Chapel. Ledande 1 Everton upp till första 500 metrarna, halvarvet på kilometertiden 11,0. Favoriten i ledningen strax ut på slutrundan. Följde rygg av 4 Pacific V, först i andra spår 6 Joe Martini, andra utvändigt 7 Jippy Chick, tredje utvändigt 2 Oki Doki Face, tredje invändigt 9 Up to the Chapel. Så ser det ut när vi har drygt 800 meter kvar till mål. Nummer 1 Everton i ledningen, där bakom följer 4 Pacific VF. Först i andra spår 6 Joe Martini, tredje invändigt 9 Up to the Chapel, andra utvändigt 7 Jippy Chick, tredje utvändigt 2 Oki Doki Face. Varvet på kilometertiden 13,1. Ledande 1 Everton strax in i slutsvängen har längden till 4 Pacific VF och 6 Joe Martini. Andra utvändigt har 7 Jippy Chick, tredje utvändigt 2 Oki Doki Face, tredje invändigt 9 Up to the Chapel. 6 Joe Martini i närkamp nu med 1 Everton, som alltjämt har grepp om loppet när vi strax ska inför upplopp. Nummer 1 Everton leder, 6 Joe Martini på utsidan, här kommer 7 Jippy Chick via tredje. 1 Everton provar att sticka där fram med 6 Joe Martini, jobbar på i andra spår längre ut 7 Jippy Chick. Det är mindre än 100 meter kvar, invändigt 1 Everton, här kommer 7 Jippy Chick längre ut i banan, 1 Everton. Solution is my queen, 'cause she stays strong. Yeah, yeah, she is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, 'cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there. Resultat lopp 6, V5-4, V4-1, Vida Stallströs lopp. Här segrade nummer 1 Everton, Peter Untersteiner. Tvåa blev 7 Jippy Chick, Thomas Dahlborg. 3 nummer 6 Joe Martini, Björn Goop. Ordningsföljd 1-7-6. Segrande Everton är uppfödd i Nederländerna, ägd i Nederländerna, tränad och körd av Peter Untersteiner. Vi hälsar kretsen kring Everton välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln och lämna ner dit. Varsågoda. Vida Stallströs lopp vinns av Everton. Och från Vida av en man som heter... André. Tänk om du har sagt Ove där. Ja, det har varit lite roligt. Det har varit lite kul. Speciellt andra äter det ju. Det... Nu är det ju mycket hästfolk som lyssnar. Varför ska man välja Vida? Ja, extremt jämn, hög kvalitet. Leveranssäkerhet och trevlig personal, kanske. Vad är hemligheten bakom en riktigt bra spånboll då?
Ja, det är, framförallt i grunden är det ju bra råvara. Där har vi ju stor fördel att den mesta av råvaran kommer från våra egna sågverk. Vi kan ju vara lite mer petig när vi väljer, vi får det bästa. Hur många hektar skog äger ni? Bra fråga, den får jag passa vidare till någon bättre vetande, men det är ju en del. Nu kommer ju 10 miljoner frågan här. Vilket stallströ använder du? Vida. Ja. Det är sant? Ja. Har du alltid gjort det? Rätt många år nu och vi är väldigt stora kunder där och det funkar bra. Bra service och bra kvalitet så de gör det bra. Vad är det viktiga när man åker ut med Everton till travlopp? Jo, att han är fräsch för dagen och löpsugen och båda grejerna var han idag. Så hade vi rätt spår också. Och så han skötte sitt jobb på bästa vis. Han är ju gammal till åren men han gör det bra än nu. Är han svår att hålla fräsch när du säger så? Nej, faktiskt inte nu här mot slutet. Så nu har han kommit in i en bra period och så han mår riktigt bra hästen. Sören sa att ni hade börjat ridträna honom. Lite på skoj, ja. Så, ja, det är bra att variera lite med de äldre hästarna. Känns det som du kan hitta ett steg till i hans utveckling? Ja, det kanske. Om han får tävla kontinuerligt nu så kan han få en fin höst här, absolut. Grattis. Tackar. Peter Untersteiner är stolt samarbetspartner till Vida. Det är deras lopp han vinner här i lopp 6. Segerflering då här i lopp 6, V5-mans fjärde avdelning tillika V4 1. Vida stallströs lopp. Nummer 1 Everton, ägd av M. Fellekoop i Nederländerna, tränad och körd av Peter Untersteiner. Spelsiffror.